Sådär, tjena allihopa, det var ett tag sedan vi sågs. Men idag är det inte vilken dag som helst. Det är Rebel Home Run. Jaha, och det är ett race där det är 500 pers som startar samtidigt. Och sen är det första ner från skutan till botten. Yes. Så vi har fått låna störtloppsskidor av VUN, Viktor Arling Norberg. Yeah. Skicross proffs. Så nu provar vi då. Och sen kör vi tävlingen. Erik kommer in här, full fart. Åh! Åh! Woohoo! Switch! Han har ju inga tails! Shit! Vad fort det gick! Okej, starten går ut så här va? Mm. Att man ska springa och sen ska man hoppa i skidorna. Yes. Så nu ska vi testa att springa och hoppa i skidorna. Okej. Kom igen. 2, 1, pang! Ah, vad nära! Nära ändå! Kom igen, Edwin! Du får inte vara stressad! Det här krävs ju träning! Nej! Lugnt liksom, vad sa? Men det där det går ju, men det går ju så extremt långsamt. Okej, Edwin! Game on, game on! 3, 2, 1, pang! Det gick inte. Nu är det liksom inga fel får man göra. Nej. Då hamnar man sist. Mm. Okej, 3, 2, 1, kör! Nej! YOLO! Åh jävlar! Nej! Inte in i nätet! Är det? Hallå. Stär. Tack. Nu kör vi! Ah! God damn! Tjänare. Det är kul! Herregud! Vad roligt! Jävlar vad snabba ni är. Ja, såg du oss? Ja, tjena! Jag måste byta kläder. Ja, varmt eller? Nej, jag måste ju ha tight. Mer aerodynamiskt. Så där, nu drog jag hem för jag blev så avundsjuk på Edins tight, så nu har jag lite andra kläder. Oh my god! Ser du med video, Anton? Mamma, vill inte jag ska köra? Nej, jag vill inte att du ska köra. Oh. Jag klarar det. Nej. Nej! Nej, därför att jag tror du kommer att liksom hetsa dig fram till någon position som inte är bra att vara i. Kommer inte komma bland de bästa? Nej, tack för hoppet. Du säger att du ska vara bland de 20 bästa. Ja, vilka är det som ligger där då? Jag har ingen aning. Det är inga vanliga människor som ställer upp sånt här. Men du kan ju vara där nere vid målgången. Ja, om du kommer i mål, ja. Om du är försiktig så kanske vi ses. Det är väl såklart att du kommer ses där. Ja, det vet du tusan. Det är ju säkert 50 personer som skadar sig. Ja. Alltså, de fyller ju HC. Ja, det förstår väl jag också. Alltså, jag hör vad Anton säger. Ja, jag hör. 50 pers, att de ens får göra det här. Alltså, jag förstår inte att de ens får göra det. Landstinget som får betala för den här galna. Det är faktiskt så att vi svenska skattebetalare som betalar för att du ska få en kick. Alltså. Ja, men jag skadar mig inte. Jo, men det är 50 pers som ligger där på sjukhuset. Hej då. Nej, det ska du inte göra. Du ska ju äta. Men i video drar jag till marken, mamma. Det är ju vi som ska säga hej då till dig. Nej. Hej då. Jag har ringt Emil några gånger. Ja, men jag har ingen telefon. Du, vadå då? Jag får ju täckning. Nej, men telefonen är nere. Jaha. Jag har ingen ficka. Fan, Erik. Jag trodde inte du kom upp. Det var så här när att du inte kom upp. Är du taggad? Nej, nu är jag fett otaggad. Varför då? Ja, för att jag missar ju nästan. Vad har du tänkt på din klädsel? Jag kör ju på det här luftmotstånd. Har ju... Noll luftmotstånd. Ja, precis. Jag måste bara känna. Är det varm? Det är varm. Ja, men jag har ju suttit inne här, kommit ut för typ 30 sekunder sedan och det är ju redan gåshud och grej. Det är trevligt, tycker jag. Men jag tror det kommer gå fort för dig. Ja, men jag får hoppas det. Jag fryser också extremt mycket i det här. Jag kan tänka mig. Men alltså, jag har ett par långkalsonger i alla fall under. Ja. Men, och sen så, det här är typ det jag har. Ja, det är lite kallt. Nu har jag lagt fram skidorna, ja. Nu går vi till start. Ja, vi försöker tränga oss lite, så vi inte hamnar sist, Edwin. Det här är ju rutt gråkast, vi är ju sist, Edwin. Ja, men hur ska vi göra nu då? Tränga oss här vid sidan. Ja. Ursäkta. Mål. Ja, men,
Hallå, hallå! Vad är det här för stil? Lite till. Lite till. Ska du gå för att vinna eller vad kör ni? Nej, det är bara att överleva. Hej. Tjena. Det är bra. Får jag stå framför dig? Nej, fan. Jag ska. Jag står bredvid dig. Du kör på vinna. Tjena. Är det kallt nu? Ja. Oj, får vi pista? Hur kör ni grabbar? Ni här framför mig. Ska vi köra för kötta eller? Slå snabbt så in i helvete. Kom igen, då springer ni så fort ni kan då. Jajamän. Härligt och skönt att veta det. Jädrar, jag är ni nervös eller? Ja lite, det börjar komma. Man börjar få pera lite grann nu. Men vi får inte bli nedtrampad här. Nej. Nej, är det ett hinder de gör? Ja. Jag tror de skulle göra schysst och bara... Nej. Då måste vi ta bort den här. Edvin! Fuck, jag sitter fast här. Kom igen Edvin. Okej, nu, kolla nu kör jag snart. Jävla spring! Topp 5. Jag låg bakom dig. Jag låg i trea. Ja, du låg trea. Länge, men jag måste ju fixa bättre lagg alltså. Dåliga skidor. Ja, skidor. Hade du kommit topp 5 annars? Nej, men ska du rocka av för skidor?